Så, hej igen på er. Nu kör vi dragning i nästa tävling. Och det var en tävling på ett presentkort på 300 kronor hos runs.se eller Erikas garderob. Jag har gjort precis likadant denna gången. Jag har skrivit allihopa som har varit med och hur många lotter ni har och så vidare. Och totalt blev det 61 lotter. Så då gör vi likadant som förut. Vi klickar in oss på random. Och vi ändrar förra var 204 stycken. Ändrar vi där till... Oj, kom lilla tangentbord, ska vi se. 61. Och så trycker vi på generate och ser vilket nummer vi får. Klicka då. Då ska vi se. Spänningen stiger. Nummer 29 är Michelle. Grattis Michelle. Hör av dig så ska jag få din adress så ska du få gå in och välja dina varor. Hej då!